Tja, Tara. Något luktar. Jag vet inte. Det kanske är alla sopor du kastar in hit. Lugn nu. Vi är här för att vi behöver din hjälp. Efter att ha låst in mig här så kan ni glömma att jag hjälper er. Om vi släpper ut huskräphålet. Inte intresserad. Njut då av att spendera resten av evigheten i sopvärlden. Vänta. Ni synade bluffen. Jag hjälper er. Glädje! Men jag ska också få min hämnd. Din hämnd? Va? Jag sa ingenting om hämnd. Men du gned dina händer ondskefullt. De var bara lite kalla. Så, nu drar vi. Shaker! Du har inte en chans, Kid Flash. Nej, du må vara snabb. Men Robin tror på sig själv. Jag hoppas du är hungrig, för du kommer få käka damm. På era platser måste snabbaste man vinna. Jag hade tänkt det. Färdiga! Tro på dig själv. Tro på... Va? Jag tror jag bara... Blixtljumske! The Incredible Quad! The Cap! Kapten Ankel! Tillsammans bildar vi Ben-gänget! Upp och hoppa! Ben! Fönster! Gröljus! Snäll eller snäll! Gammal dam! Berg och båda! Batman! Förlåt! Jag ska inte lägga sig i vuxnas affärer! Rösten, det är så läskig. Så raspig, jo. För er fräckhet ska ni kastas in i lågorna som... Ursäkta mig, herr Sid, men vill du ha en tablett? Faktiskt. Du verkar vara lite rosslig i halsen. Jag har kämpat med den här förkylningen länge nu. Man tackar. Halsen känns så mycket bättre nu. Ingen orsak. Innan vi räddar Justice League är det något jag alltid velat göra. Församlade i den mäktiga lagens boning är världens största hjältar. Blixten, den snabbaste personen på jorden, men behöver jobba på konditionen. Batman, han talar alltid om vad han heter så ingen ska tvivla. Jag är Batman. Wonder Woman, hon har armband och ett rep. Och yoghurt. Och jägaren från Mars. Se upp, hörni. Kom tillbaka, hörni. Green Lantern, nästan lika cool som Cyborg, som helt klart borde bli medlem av Justice League en dag. Brottslingar, se upp! De här gör saker! Överallt! Och de har underkläderna på utsidan. Okej, ut i fordonen nu! Vi har superhjältar att rädda!